om du vill se mer från mig och Hedlund, kolla in vår gemensamma YouTube-kanal. Länk i beskrivningen. Hello peeps, Hedlund här. Är ni det här? Och vi gör en specialversion utav Hedlund spelar som är ett samarbete med... Och det här är andra avsnittet när vi ska spela Wolfenstein Youngblood. Fick en liten smakprov, liten start där förra vändan. Men allting handlar om en slaktande sista. Ja. Yeah. And we like. Yeah, we like. Jag trycker på start game. Yes, do that. Så nu tror jag att spelet öppnar upp sig lite grann. Vi får se, det lär väl bli story direkt här, gissar jag. Mm. Vi kickar igång. Loading. Och jag har en fråga till dig när storyn är färdig läst. Så okay. Har jag en fråga jag måste ställa till dig om spelet. Ja. Spelade. Nej, kom rätt in. Jaha, inget story explore. Nej, men då så, det gör ingenting. Hur, du som inte har spelat de tidigare spelen, inte har så mycket koll på storyn i sig. Hur förvirrande är det? Jo, men alltså... jag tycker det är lite förvirrande med han BJ. Mm. Alltså, med, det är väl pappan? Mm. Ja. För jag visste ju inte det du sa i förra avsnittet att... De andra spelen har han varit huvudkaraktär. Mm. Det visste jag ju inte. Jag vet ju ingenting. Nej, han har ju varit huvudkaraktär sen det första FPS:et på 90-talet som alltså var den här. Så han, BJ Blazkowicz har alltid varit huvudkaraktär. Så det här är liksom verkligen en offshoot på det sättet. Mm. Ja. Så det var förvirrande. Ja, det var lite, lite förvirrande. Men alltså jag fattar ju... Alltså så här, utan att ha någon liksom bakgrund överhuvudtaget så vet jag ju att vi är de här två systrarna, våra föräldrar verkar vara några badass typer. Mm-hmm. Våra pappa har försvunnit och vi ska nu hitta honom och döda nazis. Alltså bara en sån sak för att visa hur badass nu, jag har bara sett det här eller läst om det för att jag har ju som sagt inte spelat spelen själv. Men jag vet ju att Anja, våran mamma då, eller tvillingens mamma, BJs fru, räddade ju när han fick hamna i koma, tror jag, på ett ukrainskt sjukhus under flera år. Det var så de förklarade att han hade varit borta från spelen liksom. Då var hon sköterskan som tog hand om honom under alla år och de föll för varandra. Jag vet ju till exempel att hon var gravid, tror jag, i ett av spelen med då de här tvillingarna. Och jag vet också om det var det spelet som, spoiler, men hon har två maskingevär, ett i varje hand och är, jag vet inte om det är efter födseln eller något sånt där, men jag vet att hon är topless och slaktar nazister som ett jävla as. Oh, så jäklar. Jag tror typ, jag misstänker, utan att veta, men min vilda gissning, jag skulle inte bli förvånad om hon typ har fött barn och sen dödar nazister två sekunder senare. Så hon är fucking badass också. Okej, vi har riktiga badass gener helt enkelt. Ja. Till låda! Silver coins! Silver coins! Oj, kan man hoppa ner här? Känns som att det borde vara något hemligt då. Det känns dumt. Det känns dumt att hoppa ner här, eller? Jag vet inte. I vattnet. Åh, jävlar, vilka klor du har! Jag vet! Jag såg det någon gång när jag tittade ner. Hello. Okej. Okay. I'm badass! Achtung! Achtung! Kein Ausgang! Utgång. Precis. Ingen utgång. Om jag förstår det rätt. Jaha. Jag läste franska. Och här har vi en dator. Och ammo. Takedown. Oj då, vänta. Perform takedown. When a human-sized enemy barrier has been destroyed, approach the enemy and press. Oh, ja. Okej. Okay. Vänta, hur mycket... Vad har jag för level? Jag vet inte. Okej, han kommer, han kommer! Jävlar! Jag gömde mig. Ja, jag med. Att han inte ser oss ska vi vara jävligt glada med. Han är inte human-sized. Nej. Diesel sopa. Ja, gefunkt. Nästa vecka bjuder vi in drottning Silvia för att kunna läsa och lära oss uttala ordentligt. Jag cloakar och ser om jag kan komma nära. Ja. Men jag kommer inte kunna döda honom. Nej. Här inne finns det pengar i bussen. Okej. Okay. Jag gick in i bussen. Ja, jag kommer inte. Jag kommer inte kunna göra någonting. Nej, han ser mig inte.
Såg han dig? Okej, vad hade han för... Åh nej, nu har de där uppe sett mig. Ja. Okej, okay, vi kör. Det är bara att börja nu. Ja, det är bara... Det är inte... Fel ammo! Okej, vad är det för ammo då? Aj! Sån ammo är det. Den som jag inte hade någon ammo utav, naturligtvis. Oklart här... hur vi får ner den där jätten, alltså. Ja. Jo, men vänta, de har ammo, de här jävlarna. Tror jag. Ja, oh, nice. Ja, de har det, så att nu jävlar. Var är han någonstans där? Yes, de har det. Så de har det vapnet vi behöver, så det är bara döda såna där, ja. Hej. Ja. Två kommendanter på övervåningen. Åh, oh, herregud, han flyger mot mig. Oh! Shit. Okej, där har vi någon. Det är han. Åh, jävlar, han hade ju också saker att leka med. Ja. Shit, vad var det för ljud? Han bara flyger. Ja, men det är han som flyger. Aha. Shit! Ja, det här är crazy ass. Ah! Spring! Ah! Nej! Hjälp mig. Nej, femman då, där. Nej, jag klarar mig. Jävla as. Där, ja. Shit, du ska få en boost av mig. Vad fan är du där? Ja, tack. Nu du! Nu har vi honom! Åh, snyggt! Hur tappade han så mycket liv? Tror det var att jag tog rätt ammo och sen så efter det så... Ja, bara började han tappa som en tok, alltså. Ah. Okej! Okay. Nej, men visst, ser du. Vi har börjat. Vi har börjat. Är det fyran som mitt favoritvapen ligger på? Nej. Det är trean... Ja, ah, trean är min favorit också. Jag har så jävla lite ammo i den bara. Ja, jag med! Oj, massor med ammo här borta, och pengar. Här var en låda också, pengar. Shit, mycket pengar. Vänta, vart tog du vägen då? Massa låda ammo. Collectibles! 3D-glasögon hittade jag. Vart tog du vägen? Jag tappade bort dig. Gick du in i något hemligt rum, eller? Nej, där borta är du. Jag hittar dig. Jag vet inte alls vad jag ska göra med den här. Texas outfit, okej. Okay. Not yet collected. Jaha, då får man en modell att titta på. Okej, okay. Värdelöst. Hör jag nazister? Det är en jävel där borta. Åh jäklar, det är jättemånga här. Oj, min pistol är ju för fan guld. Den ska jag använda. Här var en till låda med pengar. Wee! Du kanske ska uppgradera någonting. Ja. Weapons. Jag tror inte att jag har tillräckligt med. Nej. Jag får nog nästan ta den där blitzgevä och ta någon slags muscle stock. 200. Sights receiver. Vad är det? Tactical receiver. Ja, vi tar den då. Jag har mycket ammo till den. Så det får jag väl göra på det viset då. Character. Vad kan jag göra här då? Oh! Enable silent takedowns on supersoldaten. Mm. Wow, det gillar vi. Oh! Bigger guns allow you to carry heavy weapons dropped by enemies. Ja! Ja, tack. Den tar vi. Så. Är det okej där borta? Ja, jag köpte ett... extended mag och ett red dot till min blitz. Nej. Ska jag använda min nymoddade lilla. Så den här kan jag ta nu. Ja, hallå ja. Hallå ja. Åh, hallå. Den där. Där har vi någon. Oj. Okej. Achtung. Achtung. Fight like a champ. Hallå! Alla zusammen! Darling! Peve mit sehr frutzi alleinen! Och här har vi en stark. Åh, oh, jävlar ja! Och den är sluten där! Och den där hjälper ingenting! Och shit, vad är det för ammo han ska ha då? Det är ju våran spår. Han är stark som satan!
Nej, jävlar, jag springer rakt in i eländet. Jag försöker krypa ut härifrån. Shit vad de var, hade levels hörru. Jävlar i min låda. Jag hjälp. Oj. Okej. Jag försöker krypa iväg och vi behöver byta taktik, Lin. Och vänta, jag kommer springa bort här. Jag går och gömmer mig. Gömma mig lite. Nu kommer jag dö. Oj då. Ja. Ja. Det där var... Vilt. Alltså de stora måste vi ta ner någonstans genom att kombinera att se... Få ner det... Va? Börja här borta? Nämen. Okej. Okej. Ja, men vi verkar ha plockat upp allting i alla fall. Jag tror att man måste kolla vilken ammo, alltså vilken ammo som tar deras sköldar. Och få ner skölden först och sen efter det. Så och det är ju strömgevär. Precis. Eller? Ja, för att vad jag såg nu sist, nu ska vi se, för den ligger på trean. Så var ju, du ser ammon, om man tar upp treans vapen då, strömgevär, så ser du att den ammon har ju den här lilla gråa med den gråa rutan. Och är det, det är väl typ bara det man tittar på, så som jag förstått det i alla fall. Ja. Jag antar det. Ja, tar vi den. Ja. Det är bara det att när man inte har, jag går upp och slaktar de här uppe då. Och så får jag ammo så att jag kan ta ner hans sköld. Aj. Ja, för han, när man tar rätt ammo då fan, går det fan på ingenting, hörru. Tog du vägen ditt as? Aha, jag har tagit ner hans sköld. Bra. Vad är den stora jäveln då? Här, under mig. Jag står uppe på bussen. Okej. Så då ska vi byta till fyran som är... Han är död. Ja. Bra. Ja, du ser. Så. That's a tactic. Tydligen. That's a tactic. Alla har stormgevär så att det här. Åh, jävlar. Oj då, här kommer någon som är jobbig. Ja. Okej, jag du får en boost. Så ja, snyggt jobbat. Hetsigt värre. Här är någon väst. Tackar. Åh, väst. Okej, nu tar jag mitt det här då. Åh, jävlar vad den äter genom skölden när man tar rätt vapen. Okej. Så vi ska jobba med andra ord. Åh, hjälp. Var det där du? Nej. Oj, hund. Åh, jävlar, bombhund. Fyr alle. Okej. Skjut inte på bombhundarna så vidare runt en bit ifrån. Nej. Oh Jesus Christ. Nu. Shit. Hans sköld är nere. Nej, jag är nere. Åh nej. Okej. Och jag har alla på mig. Ja. Alla på mig. Åh jävlar. Du har den kommer runt bussen här. Ja du, hej på dig. Åh, nu kommer en storingen här också. Tackar. Spring. Ser man hitta någon hälsa eller någonting här borta. Yes. Massor med stuff, säger vi. Jag är snart klar med min armor. Åh jävlar. Oj, akta dig för dem. Jag hoppar och studsar och försöker ta mig därifrån. Ja. Same. Jag hittar en bakväg här med massa armor och grejer, så den tar jag. Ja. Jag kommer runt. Jag vet inte vad jag är. Jag letar efter... hälsa. Jävlar vad han... Kom ihåg din crush och prova den. Jag vet inte vad den innebär. Åh jävlar. Nej men jag fattar inte för att jag har ju... jag har ju crouch på left control. Åh jävlar, här kommer han nu igen. Okej. Okay. Jävlar, ja där var han ja.
Det var inte rätt vapen. Där har vi ett mycket bättre vapen. Trean är det jag ska ha. Nu har jag lite ammo. Jag har 142 bulor i den här. Nazistjävel! Ja, alltså nu dödade jag små lirare så länge. Ja, gör det. Jag kommer. Och jag hittade ett hus här. Man kan gå upp. Det finns massa gömt här bort inne. Åh, jäklar! Jag kommer ut. Där kommer han flygandes. Tjena, hejdå. Här, ser du? Jag är inne i ett hus, ser du det? Här inne finns det massor med grejer. Ja. Ja, han ska hålla nere! Nu är du bara peppra med vad fan du vill. Ja, borta! Åh, snyggt. Woo! Wow. Jävlar, i min låda! Ja, det där var... Available unlock. Okej. Okay. Oj. Mind, muscle... Ja, precis. Vad ska jag ta då? Vad hittar du? Åh, dual wield. Jag har inte... Ja, jag vill ha. Aha, jag kan också få crush. Press left control while jumping to perform a slam attack. Så du måste hoppa och trycka. Jaha, hoppa och trycka. Okej, okay. Just. Ja, den är ju... Ska vi gå in guns blazing, då är det ju... Då är det ju crush som behövs, för att vi har inte smugit omkring någonting. Nej. Nu. Ännu. Ammo collector, den ska jag ha. Find more ammo on enemies, den är min. Ja. Tackar. Verkligen. Som du såg, inne i huset, här. Ja. Så fanns det ju massor med grejer. Inte bara här, utan om du går ut genom den här gången. Det finns massor med pengar här inne, men om du går ut genom den... Dörren här, så finns det massor med pengar och lådor att leta i. Gå och kika. Jag går och kika. Jag måste säga att det här spelet är lite sjukt vackert. Alltså det, ja. Och flyter... Ja. Det flyter ju faktiskt till mestadels i, även i 60 fps på konsol, vilket är amazing, måste man väl säga. De är inte riktigt lika kraftfulla som våra PCs. Och vänta, har du tittat på datorn som låg här med så här sprint crash? Nej. Nej, jag råkar vara lite för snabb så nu såg jag inte hur man skulle göra. Jaha, men det finns väl i... Se. Ja. Jag tror att det finns där, tutorials, i... tutorials, ja. Sprint crash. Sprint crash, där. Jaha, jag måste hitta med press det. Press left shift, okej. Okay. Sprint crash, heter den så bara? Där, Heter den bara sprint crash? Och du får 100 pengar här! Var? Jag skiter i det. Kom. 100 cash! Cash is money! Kommer du trippande som din super? Hello! 100, men då måste man ju köpa något. Character. Weapons. Men då kan man ju faktiskt börja levla, inte pistolen, utan stumgeväret. Du tog sights, hjälpte det dig någonting? Ja, eller den har ju redan en sight. Ja. Du tog improved sight. Nej, det var på min... blitz. Ah, nu ska vi se. Som jag köpte ett sikte. Jag tar nog både extended mag och stock. Jag ska också köpa en stock. Det börjar låta som pug. Jag vill ha stock. Jaha. Ja. Okej, så. All right. Vi ska dit bort, gissar jag. Jag får en känsla. Flussufer kontrollpunkt. Oj, här var det ju mycket ammo. Okej. Online keypad. Online connected to the... Oj, vi behöver en kod. Have your sister use the code. Jaha, det ska... Vänta nu. Det ska finnas en kod någonstans i närheten. Fanns det någon där inne? Här är... Ja, men det är någon... Oj. Där var din crush, gissar jag. Ja, jag antar det också. Det var någonting här inne. Ja. Vad är det för kod? Där! Okej, vänta då.
Den håller på att ladda. Han har inte stannat än. Nu. 1876. Ah. Nej. 1876. Yes, den kom upp i och med att du fick den så tickar den upp här samtidigt. Nej, den försvann. Jag var för långsam. Ja. Okej, okay, vänta då. Kommer en ny. 6 8 5 8. Yes. Snyggt. Snyggt. Oj då. Oj. Oj. Så, jag tänkte att stryk in med det lilla geväret. Hello. Mother of Dragons. Hello. Hello. Och vad är det här? Hand grenade. Hallå, ja. G, throwing grenades. Mm. Precis vad jag undrade över. Oh, här har vi någon. Pengar. Vad hittar du? Låda. Yes, yes, yes. Pengar. Vad fick vi? Shared life. Nice. Och vad var det här borta då? Det var bara en overall. Nej, lite armor, men det hade vi. Jag öppnade en dörr här. Jaha, hur gick det? Hur yttrade sig det? Det skjuts här uppe. Opens en sån. Jaha, jag hittade någon dörr här borta. Jaha, det var nog en alternativ väg. Jag går den här. Okej, okay, ja. Vi ses. Hejdå. Ja, där borta är du. Du är på andra sidan. Vad är ni då? Nazi bastards. Åh, jävlar, okej. Okay. Så, jag sprängde några. Det var jag. Åh, den här hjälpte ju kan jag säga. Mot den här aset, det här aset. Den stora. Ja. Nu är den borta. Vad är det för? Där. Jävlar, hej! Oj, aj. Åh, jävlar! Vilken takedown! Okej! Takedowns är awesome! Note to self. Granat! Åh, jävlar, en till jävel! Stor. Jag ser. Åh, hans sköld är nästan nere. Jag ser det. Oj. Så, snyggt jobbat. Jag tar den här, ja. Åh, jävlar. Jag ger honom på nöten. Där är du. Den är över, den är slut. Jag tar den här. Åh jäklar. Alla brinner. Kugelsoldat! Ta mig inte på kugelsoldaten! Gjorde du det här hålet i marken? Nej. Nej. Eller jag åt dålig ärtsoppa igår, så ja. Floppy terminal, jag har inte hittat någon skiva. Vad fan är det nu då? Ska ni hålla på? Oj, motljus, jag ser ju ingenting. Nej, inte jag. Snyggt, snyggt, men jag ser inget. Granat! Nej, jag hade inga kvar. Nazistjävel! Ta mig inte på kugelsoldaten! Här får du. Alltså, du måste springa fram och trycka på scroll. Det är den bästa. Ta honom. Åh, jäklar! Aj! Oj, vad fan är det här? Jävla flygfä. Oj! Här är ju en... Hej! Här är ju ett rum. Oh! Ett kassettband! Och ammo! Cool. Ammo! Jag hittar en floppy disk. Åh, ja! Då ska vi tillbaka till den där... Okay, det här är någon bok. Readable, I don't care! Lite käk. Tackar. Lite pengar. Pengar. Hej nazisterna, varför ligger du som en gulabö? Oj, jag hittade en låda med ett lås på. Jag kollar den här floppydisken, se vad vi får. Ja. Decode. Commandant, we have now tracked down and secured all of the stolen Gestapo crates. There are 3 in total. One is the ally next to the control checkpoint gate after the Riverside Transit Station. Code 9576. Another is located... 9576. Och sen... Oh. Hittar du något? Sen ska det vara en dörr till
vid Megatöne Records då. 27.03, kan du komma ihåg det? 27.03, ja. Ja. Och sen så är det, den sista koden kan jag komma ihåg. För den är 1234. Nej! Sådär, Sebastian chose this, stod det bara. Okej, okay, 27.03. Fan är du någonstans? Jag försöker hitta här. Den. Där borta. Jag hittade en låda här borta. Aha. Men den har jag öppnat. Okej. Okay. Ja, jag öppnar den också. Vad var det? Vad var första koden för något då? Fan vet jag. Men god damn it! Kan jag se någonting i collectibles där? Concert readables. Här, floppy disk. Jag kan se dem här. Då ska vi se. Okej, bra. 9576. Can't do this by myself, so give me a hand. Benga! Benga, yes! Och vad var den andra lådan? Hittade du 2703? Nej, den kanske du inte hittade. Den var i skivaffären. Gers, vad hette den då? Megatöne. Här kommer den. Jaha. Men var låg skivaffären då? Låg det den, vet jag inte. Låg den här någonstans eller? Eller kanske öppnar upp sig sen. Ja, det kanske längre in inte. Va? Ja, precis. Bengar. Här ligger en massa vapen och grejer. Så. Nej, då tar vi det här. Mm. Oj! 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 Benga. Okej, okay, benga. Mm, mumsi. Oj, vad du laggar omkring nu. Shit. Va? Alltså, det är inte så att det stör spelet, men din animation är så här att du bara hoppar runt. Det gör inget. Det gör inget. Åh, låda. Bang. Oj, okej. Okay. Det var bara att skjuta på låset. Padlocks. Ah. Okej. Okay. Pengar. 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 Achtung. Jag går fram och kollar. Okej, okay, där har vi uppe av en Natze. Mhm. Undrar om man kan kasta kniv. X. Ja, okej. Okay. Nej, men jag tog min silenced. Ja, ser det. Så. What's making that sound? Det var någon annan som såg honom nu. Ja. Okej. Okay. Oh jävlar, vad är det som... Hör du stegen? Ja. Låter inte bra. Nej. Det gick bövelen det här. Oh jävlar. Jag hoppar in till honom. Hej hej. Ja. Åh, jävlar! Vad händer? Vad händer där nere? Det är någon stor jävlar. Åh, jävlar! Hunden! Katten, glassen! Det är en hund, hunden! Jag slänger granater på hunden. Jag måste byta vapen. Shit, vad är det för vapen du ska... Okej, det är... Såna, okej. Okay. Ja. Åh, den här hunden försöker elda upp mig. Ja, jag ser det. Jag försöker hjälpa dig. Åh, hjälp! Åh, nej. Nej, jag kommer. Nej! Okej. Okay. Jaha. Ah! Shit, jag behöver all hjälp jag kan få. Ja, jag är bakom dig. Kasta en granat på han. Det verkar inte hjälpa. Jo, lite. Okej, det här. Aj. Det där var inte lätt. Och han är snart död. Oh god, okej. Du är hurt. Ja, jag ligger gömd. Så att kanske att du kan hoppa runt. Crush them! Jag kommer här! Tackar! Guld. Keep it up, sis.
Så. Så, nu börjar vi komma. Det är någon som skjuter uppifrån. Där sitter en snubbe. Var då någonstans? Uppe på taket där. Ja, men. Det är någon annan som skjuter på mig. Där borta. Här är ju en megatöne. Som hade ett... Megatöne. Åh jävlar, här har vi en jättebjäsare. Nej, jag har fel vapen. Det var du. Vad tog han vägen? Där, han är död. Åh! Oh! Fel vapen! Ja, samma här. Så. Jag har bara 7 skott i min... rätt vapen. Aha. Och jävlar i min låda. Oh damn, oh damn. Okej, okay, det... Nu är du. Ja, nu är du. Aha, det är fastmonterade såna där. Så att det är inte såna soldater överallt. Det är bra. Ja, det är bra. Man får loss den här, kanske. Nej, kan vi få använda den? Ja, precis vad jag tänkte. Åh jävlar, här har vi en som inte är rolig. Nej. Jag har 135 skott i alla fall. Ah, ja, nu har jag 34. Nej, åh, han har bara en ping kvar på. Ja. Jag behöver en boost om du kan, om jag kan få det. Ja. Tackar. Så. Nu tänker jag ta ditt vapen, ditt as. Ja. Så. Nah! Oh, jävlar. Tackar. Här skulle vem är man. Som skjuter på dig? Ja, det är någon där uppe i backen. Nu hann jag inte läsa vad som stod för att jag... Säg. Åh nej, det är en kommandant. Vi måste ta honom. Ja, bra. Snyggt! Då måste vi tillbaka till... Oh! Shared life. Oh. Oh. Thank you. Vi måste tillbaka till Megatöne och försöka ta oss in. Ja, 2397. Jag kan försöka hitta ammo. Oh, vad fan? Va? Fuck you. Jävla schnitzel. Schnitzel. Din lilla dönerkebab. Här, jag hittar låda. Hittar jag provar 2703. Det var fel. Och då kan det vara 1, 2, 3, 4. Sebastians påhitt. Okej, okay, vänta. 1, 2, 3, 4. Ja! Sopa. Okej, okay, nu ska jag försöka hitta dönerkebab. Uberteknik. Uberteknik. Ja, men här nere var ju Megatöne, va? Här är Megatöne. Ja. Nej, det här är inte inne på... Det var i närheten av Megatöne, tror jag. Var det inte den där då? Som vi hittade nu? Nej. För det är 2793 fortfarande. Eller 20, nej, 2397. 2307, ja. Den är fortfarande inte. Jag ska kolla vad som stod. Ja. Collectibles. Floppy disks. Där. Another is located inside and cleared out terrorist hideout above the security point in front of the Megatöne. Okej, 2703. Så ovanför i huset alltså. Oj då. Ja, det var där jag var, ja. Det var här jag hoppade in. Ja, kan det ha varit där då? Kanske. Åh, vad är det här? Minimap, ja, ja. Här var den! Ja! 27. 703. Oh, 250 silvermynt. Vänta, var är du? Här uppe. Tog du trappan? Jag hör dina steg. Man hör sig, här är du. Man verkligen såhär Benny Hill-varning. Var är du?
Ja, jag fick den. Här är en jordglob med en kniv i. Ska det vara så? Då, vadå, är de flat earthar allihopa? Ja, då kan de ju ha ytterligare en anledning att skjuta. Ni är inte bara nazister, ni är flat earthar också. Nej, vissa finns det ju faktiskt ingen hjälp för. Då. All right. Där har du varit. Det är mycket sidovägar som man har. Som till exempel den här vägen. Tredje glasögon. Möts vi målpunkten? Ja. Och granater. Där. Jag kan vara vilse. Kan. Nej, jag gick fel. Jag kommer. Ska vi se när Lin kommer springande här. Jag vill se Paris. Nu borde du komma där borta. Ja. Här är jag. Välkommen. Du, det fanns massa hälsa, eller vad säger jag, armor här i hörnet. You're badass, Jess. Ja. Och det här gick inte att komma in. Nej, jag vill bara kolla. Okej. Soph needs you. Soph needs you. Oj då. Oj. Oj, oj. Okej. Granat. Granat. Åh, jävlar, hans sköld gick ner som bara fan han valde rätt. Snyggt. Plocka upp allt skit. Plock, plock, plock. Jaha. Ska vi se hur mycket jag har i den där då. Ja, men jag har 215 skott plus 25 i mitt stumgevät nu. Så att nu är jag nöjd. Jag men... har... 240. Mm. Aha, spräng du ner? Nej. Jag är uppe på taket på bussen här. Ja. Kan man skjuta sönder den här lådan? Ja. Yes. Oh, en väska. Metromap. Oj då. New Paris is connected through a network of metro stations that have been disused because of recent flooding. These metro stations allow you to travel across the city in relative safety. Once the station is unlocked, you can travel together with your sister from any to the other. Okej. Okay. Fast travel helt enkelt. Nu är det ju lite lugnt här. Då kan man ju faktiskt köpa något, ja. Ja, jag har fan 4 stycken såna där upgrade. Och jag har 1000 kronor. Jag vet! Shopping! Shopping time! Frågan är ju vad man ska köpa då. Ja, pistolen är ju trevlig, men maskinpistolen använder jag inte. Och blitzgevär är den jag har mest ammo till. Ja, för sig, det hade varit roligt med shotgunnen också för den delen. Jag tror jag går på vad svårt. Stormgevär. Mm. Nej, vi tar kugelgevär. Den här shotgunnen ska vi se vad som... få ett ännu större mag. Oj, 200 kostar det. Eller så, oj, det finns ju så mycket att göra. Vad gör vi? What to do? X-ray scope. A scope that can detect enemies through the Hallå. X-ray scope. Jag kan se genom väggar. Va? Ja, köpt. Köp. Muscle, vad är det då? Okej, fire rate och DPS. Oj, åh! Ja. Ja, det är sjukt. Alltså, jag uppgraderar min stormgevär till heavy bull barrel. Mm-hmm. Så. Fortfarande 390 kvar. Då kanske vi går på min blitzgevär. Ja, köper lite heavy mags till, extended mags till. Ja, det låter vettigt, va? Mhm.
kanske en stock till den här också. Fire rate 21. Ja, den där. Ja, vi tar den då. 160 kvar, det räcker väl inte till något, va? Nej, jag hoppar färdigt. Är du färdig, du? Jag får shoppa färdig. Skin. Ja. Och jag kan köpa ett skin. Va? Åh, oh, Moonfighter, den var ju inte tråkig. Skin, åh. Oh. Moonfighter. Nej, den var inte tråkig. Vad kostar den då? 200, jag har råd. Jag har också råd. Nej, jag har inte råd. Jag har råd med Venus Desert. Men kanske jag ska gå... Oj, var inte du lite... Nej, jag skojar. Det var ljuset som gjorde det. Nej, den var ju helt klart snyggast. Moonfighter. Jag köper den nu. Bye! Bye! Bye, money! Oj, vad snygg den blev. Nej, den var ju... Ja, usch. Mums. Mums, Philip. Jaha, jag har massa skins för att jag köpte Ultimate Edition. Då så. Då jaha. Byter vi. Vad är mitt blitzgevär? Det här. Ja, de var inte tråkiga heller. Men de var inte snyggast, men... Så. Nu så. Ja, vi ska åka. Titta på min den här. Åh, jäklar. Mitt X-ray-sikte. Wow. Okej, vi ska åka till... Vi ska åka. Okej. Till alltså. Catacombs. Då gör vi det. Okej. Jaha. Har jag redan åkt dit eller var det? Nej, hej, det var jag som tyckte fel. Jaha. Nu får du... Sophie wants to travel. Mm. Okej. Okay. Oh. Alltså Paris katakomber är någonting sånt där som både fascinerar och skrämmer mig. Det skulle vara jävligt häftigt att gå ner och titta, men bara vetskapen om att folk har gått ner och aldrig kommit tillbaka gör ju att man säger nej! Ja, oh, nej. Usch. Oj, video. A treat for you. Oh my god. Oj, jag skulle gärna ta lite vin och choklad. Ja. Fan, så där ska jag lägga mig på bordet nästa gång jag, du kommer hem till oss och vi har ätit så bara efterrätt och så bara brrrr. You should pull it down into your lungs like this. Ska hon lära barnen att röka? Ja, det var 1980. This was how it was. If it wasn't for the war, you beautiful girls could be having the time of your life. You should indulge in every moment. Ladies. I decrypted fragments of stolen Nazi intel on the computer. Witness reports from Nazis who survived the encounter with Captain Blazkowicz. Piecing together the fragmented information, I deduced that he was looking for a place called Lab X. That's where he must be then. Let's go. Hold on, Jess. Only a privileged few know where Lab X is. Sit down, ass wipe. Shut up. You know German. Well, we know enough. Abby. We intercepted a transmission with General Lothar Brandt. Listen. That's what we got. May I have? General Lothar built the brothers to subdue and control Paris. An Uber commandant in each tower guards the keys to the main computers. If we take control over them, we can unlock the entrance to Lab X and find your father. Break into the towers. Kill the Uber commandant, steal their keys, open the main computers, and Bob's your uncle. My uncle's name was Hubert. He was killed by Nazis. Wap, wap, wap. I'm sorry, that's an expression Arthur and Kenneth used. I was only joking. Of course I know the expression about Uncle Bob. Ooh, jumpy. Well, it's for me. Thank you.
Den där dräkten är jävligt cool. Ja. I fear the brothers may be out of your depth. You have to train before you even dare to approach the towers. Good luck. And let me know if you need any more cigarettes. Okay, girls? Du bon travail, Abby. Such a cool dame. You think we're missing something? Like what? Like the snake in the grass. Can't you just enjoy life for a second, Jess? Ah, these two fuckers. Åh, jäklar vilket ställe vi hamnar på. Shit. Förlåt, nu tänker jag grafikidiota lite. Men alltså jävlar, det är mycket detaljer. Ja, det är mycket detaljer. Ljussättning, gura. Spela Lin! Jag försöker. Henri ringer, ligger i vägen. Och bartender, tjena. Försöker du ragga i apokalypsen? Vad är det? Kan man oh my god, kom hit. Nej men gud, det är ju original Wolfenstein. Man kan spela. Okej, okay, new game. Episode 1 is... Ja, så här Lin var det allra första Wolf. Vad bra. Du ser, om du väljer svårighetsnivå, så om du väljer den lägsta, can I play wacky, så får du en bebis, ett bebisansikte. Och sen så don't hurt me vanligt, och så blir han lite argare på Bring Him On, och sen I am death incarnate. Okej, okay. Jag körde alltid don't hurt me. Okej, jag tar don't hurt me. Ja. Så här såg det ut, originalet. Va? Mm. Det här var från då, jag ska inte säga, jag kommer inte ihåg vilket år det är, men så här är originalet Wolfenstein. Men gud, jag kan inte ens titta upp och ner. Nej, det gick inte. Tekniken fanns inte, utan det är ju liksom man fick använda. Och hur ska jag skjuta dem då? Med mus och tangentbord. Men titta uppåt. Nej, du får skjuta, du skjuter rakt fram bara. Det var det enda som fanns. Ja. Så du bara skjuter och pekar rätt håll så träffar du. Wow. Åh jävlar. Det här är helt sjukt. Så här är det första Wolfenstein som jag spelade. Så att man okay. Ja, kan du förstå att ibland när man tittar på det här spelet så bara, alltså jag hade aldrig kunnat förstå att Wolfenstein skulle se ut så här en dag. Som det gör. Men gud, det här är helt ofattbart. Vadå, du har spelat här alltså? Jag spelar, jag fick det på en diskett av en bara en sån så, av en kompis. Och så spelade jag det. Och mådde illa efter ett tag, för jag hade aldrig spelat FPS. Och den här pixligheten fick mig att liksom bli åksjuk. Ja, jag fattar det. Man blir ju lite snurrig och bara springer runt här i någon labyrint. Och sen så... Men gud, om man tyckte att det här var kul liksom. Ja, det här var ju alltså, det här, du hade aldrig sett någon. Tänk dig att spelen jag hade spelat innan såg ut som Super Mario. Och så kom det här. Du vet, det här var inte, likna ingenting som jag hade spelat innan. Det var så här, gud, det är som att det är jag som är liksom spelaren i det hela. Alltså jag ser igenom spelarens, jag hade aldrig sett FPS förut. Det var så här, nej. Gud, det är ett, ha, du vet det var. Det var, måste det likna... jag spela klart här eller kan jag hoppa ur? Vi kan hoppa ur. Jag vet inte hur man hoppar ur! Inte jag heller! Jag vet inte ens vart jag är på väg, det är bara en... Nej! Labyrint! Ja men ja, jag har kommit till en sista dörr här. Okej. Okay. Se om det funkar. Nej, jag kommer inte in där, jag måste hitta nyckeln. Men jag vill ur! Vänta. Jag vill också ur! E-J-J gick bra. Vadå E-J-J? Ja men jag tyckte bara på J. Där! Ja, jag hittade också nu. Back to game. Ja. Nej, quit. Eller back, va? Vad ska jag välja? Nej! Inte med den! Quit. Exit game, ja. Ja. Åh, oh, gud. Ja, bra. Då vet du vad jag har växt upp med och hur mitt Wolfenstein såg ut. Oj. Och, ja, det har hänt grejer. Ja, det har definitivt hänt grejer. Det där var helt... Var det första gången du såg Wolfenstein i sin originalform? Ja, det är också sjukt. Ja, det där var jättesjukt.
Oj, okej, vi är nere i värsta... Catacombs is your base of operations. When not engaged in combat, you can fast travel back to the catacombs. Press and hold E to send a travel request to your sister. When in the catacombs, you can accept side missions from your fellow resistance fighters. You can also replenish your ammo supply, stock up on melee weapons, and Jack's workstation. At what Jack's work, and get some well-deserved rest, enjoy amazing 80s music, or play an entertaining video game on the arcade machine. Då måste vi, jag har ju massor med musik, kan jag spela musik? Take a look around, Soph. Maybe there's something we can help out with. Yeah, sure thing, sis. Säg till om du hittar en bandspelare. Ja. Precis. Här är medical. Oh, titta. Okej. Okay. Jag springer bara runt och hittar en massa tidningar. Här har vi någonting. Han lyssnar på 80-talsmusik. Nej men snälla då, jag orkar inte. Jag kanske inte har någon musik att lyssna på. Alltså 80-talet. Jag hittade också någon. Jag har ingen diskett här. Vad kan man göra här då? Papper. Här är någon med ett quest. Oh, ska vi ta det eller ska vi gå på main mission? Ja. Oj, jag hittar en låda med extra liv. Jag kommer! Nice. Nice. Vad är det här nere då? Trappa? Förlåt, men ljuset här är ju magiskt. Ja, verkligen. Okej, vad hittar du quest-liran då? Ja, men det är de här på minimappen så ser du folk med utropstecken. Jaha, där ja. Titta, så nära. Yeah, just like your face. Jag tror att hon är under oss. Penda! Där är jag. Penda. Shall we? Talk to Penda, ja. Liffy. Oh, we have a big problem. Ooh, ser du att vi får 300 spänn? To poison our water supply and clean air using large machines. Many are already getting sick from the poison. Find the machines. You can do this, dude. Beneath Victory Boulevard. Vous savez où ça se trouve. And destroyed. Before we all die. D'accord? D'accord. D'accord. Fick vi ett mission av det? Jag tror det. Lives maxed out, okej. Okay. Ja, det var ju bra. Är det här... vad gör vi? Mission. Investigate the outpost. Reward. 5000 XP, 250 mint och en. Ja, ja. Och nu då? Tackar. Add to journal. Ska jag gå till journal och se vad vi... Missions, där. Och greenhouse. Okej. Okay. Investigate the outpost här. Nej! Chemical... Ja, det var ett annat mission. Chemical warfare. Men vad då? Står det level 12 på den? Vi är inte level 12. Nej, 10. Jag tror att vi liksom kan plocka på oss quests. Jag förstår. Ah, okej, men då kanske vi går på Raid Mission 1, Find Brother. Börja där så att vi levlar lite. Ja. För att vad är jag för level? Jag är... Jag är 10. Vad är du? Jag ser... Jo, 10, precis. Ja, då kan vi ju snart... Ja, men då skulle vi kunna gå på Investigate the Outpost, för den kan vi ju. Den är vi ju levlade för. The Silent Outpost. Ja, men då tar vi den. Men, jag har ju massa pengar! Hello! Jag har bara 400 spänn. Jag har 381. Jag har mindre, men jag kan ju fortfarande köpa något, hallå. Köpa något, hallå. Köpa lite, hallå. Inte vad jag vill köpa. Jag köper damage, så. Till min den där. Så. Okej, okay, så vi ska alltså... Okej, okay, då är jag med. Är du redo? Ja, alltså... Ja, jag är redo. Men vänta, vilken ska vi till då? Jaha, det är till den. Silent Outpost, den. Okej, okay, då förstår jag lite mer. Okej, okay, oj, sorry. To imprison political dissidents from the low to medium risk categories. A warning against anyone who would be tempted to rebel. Voice even one critical word against the Nazis, and you are sent here. After the Paris uprising, many of the residents have died or disappeared. C'est vraiment très, très triste. Très, très triste. Ja.
How can they make a computer this small? The districts of New Paris are full of activities and opportunities for exploration. There's always a high presence of Nazi forces. Got it. In order to access the three brothers, these brother gates have been to be breached. However, there are secret paths underneath the streets to let you bypass. Security there is very high, so if you feel like you want to play it safe, you should look around for another way in. Vänta. Play it safe. Play, precis. Fuck off. Vad är det? Vad har du? Van eller så wanted signs tror jag och en låda. Nej då. Sofia Blaskovic. Abby Walker. Jesse Blaskovic. Okej, de vet att vi är här. De vet att vi är här. Snygga vi var då på affischerna. Faktiskt. Stilig. Det är bra att de tecknar ordentligt. Mhm. Så att, säg vad man vill om tyska, om nazisterna, men fantomtecknare, det kan. Fantomtecknare, det kan. Det kan de. Money! Oh, money. Ja, tackar, tackar. Pengar, pengar. Oj, cloak. To activate your cloak, every cloak modus. Jaja. Det vet jag väl. Det vet jag väl. Det vet jag väl. Okej. Okay. Ja, så här. Du tänker helt rätt. För Arcane Studios som har varit med och gjort det här. De är kända för att bygga nivåer som är på höjden. Så att... Oj då. Oj, där nere är en drone och massa folk. Och vart ska vi någonstans då? Jag ser ju målet på kartan, men jag vet inte om det är rätt väg. Oh, ja, vi gissar det. Ja, ah, vad fan. Vi kör bara väl, eller? Ja, vad då. Jag är redo. Jag är redo! Slakta nazis! Nazislakt! Oj då, oj då. Tackar, du hade rätt vapen framme du. Var det inte fler? Var det inte fler än så här? Jag hör dem ju. Ja. Är de här uppe eller? Där var de. Oh jävlar. Okej, han hade sån. Oj, ja. Granat. Oj, den tog. Oj. Oj, hjälp. Hej. Oj jävlar, vad är det som skjuter så där? Ja, det är någon eld. Åh, aj, aj, aj. Ah. Åh, där fel vapen. Så. Så, okej. Fan, är det uppifrån? Ja. Där, okej, han behövde den typen av ammo. Då är vi så här. Ah, de är uppe i fönstret. Ja, där uppe, ja. Det vill säga. Åh, jag ser dem genom väggen med min scope. Och där var en av dem. Åh jävlar, där var det någonting som exploderade. Ja. Vad fan är det där för någonting? Aj! Jag vet inte. Kan man skjuta sönder den här? Lite som jag tänkte också. Eller så springer man bara igenom. Så, hej hej. Ja, den gick att skjuta sönder. Så, nu är den borta. Nazis! Hallå! Nazis! Okej, vi behöver aktiveringskod här nere till er. Ja, jag såg det. Vad är det här då? Mynt. Heads up. Disturbing reports coming in from multiple sources. Nazis are wanting to make pengar och ammo. Civilians in your area. Rescue as many as you can. Okej? Där borta. Oj, jävlar vad folk det var här. Hello Nazis, you are not feeling so well?
No. Och vad är det här? Ser ut som den nazi-versionen utav Pathfinder. Like we're blasting Nazis left and right, but they just keep it coming. Keep it coming? Mama said it's not about how much. My mom always said it's about how much you can take. We're gonna outlast unidentified ammo. Okej. Okay. Ja, jag hittade också det. Okej, okay, men den där koden då? Ja, precis. Vad fan hittar vi den då? Här. Awaiting code request. Ja, jag vet. Och sen finns det en kod inne i rummet, eller ut, inne i rummet också. Gud vad hemskt med sådana Gestapo som nere popstjärnor. Fan, vidare. Här inne, den här. Awaiting code request på den. Och sen har du en här. Request code. Okej, men om du... Ska jag gå och leta lite då? Men om du trycker på request code. Ah, okej. Okay. Ah, ja, jag väntar. Okej. Okay. 5, 3, 2, 7. Snyggt jobbat! Snyggt! Här är en stege också. Den här är locked. Försöker se någonting härifrån. Okej, okay, här har vi nazister. Kan vi säga. Okej. Okay. Här har vi någon... Tag enemies. Jaha! Titta! Jag kan tagga folk. Där. Ser du honom? Ja. Det är mycket folk här. Jag ska se hur du gjorde det. Kul. Kul. Mm. Jaha, då var det slut på det roliga. Och nej, de släcker ner iväg larmet såklart. Japp. Ja, det är väl bara att kasta sig in här då. Ja, det är väl det. Börja banga. Ja, där var du. Du var osynlig. Åh, oh, jävlar! Alltså, jag älskar den här närkontakt-fighten. Supersoldat! Åh, oh, yeah, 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 kugelsoldat! Tackar. Var är du någonstans då? Ja, jag är borta med en super... Han är död. Här är en till. Här är en till. Lasersoldaten. Ja, jag ser det. Så. Nu tar jag in den där på fram. Vi går inte åt rätt håll, eller går vi åt rätt håll? Ja, jag vet. Jag tror det. För att den andra mission-symbolen, Civilian Rescues Operation, är det vi håller på med nu. Ja, jag vet fan. Nej. Men vi kan väl hjälpa civilians, vi är väl snälla. Mm-hmm. Här är de. Är det här då? Brother Gates? Ja, dit ska vi ju inte. Nu i alla fall. Så, vi hjälpte dem. Ja, hej på er. Så, då kan vi gå tillbaka till det vi skulle göra. Ja. Jag tar med mig jättepuffran Ivar här. Ja. Gör det. Det känns bra att ha honom med sig. Kan man, fanns det någonting mer här? Det är inte mycket kvar, det är inte mycket kvar i puffran, men det går ändå att göra saker. Ja. Plocka på mig lite ammo. Kan man gå här för att komma ditåt då? Det måste vi nog här. Ja, exakt. Hallå, nazista. Nazis. Hallå. Gå till den låda. Vi har våra liv, eller hur? Ja, vi har tre. Ja, då så. Så jag tror inte vi... Ja, då blir det väl under jorden i tunnelbanan. Jaha, jag kommer. Bang. Jaha, nej, det kom inte längre så där. Arthur and Kenneth book. It's great, right? It's okay, I guess. But what I really like. Ska vi tillbaka då? Jag vet inte var vi ska någonstans. För om man tittar på kartan. Ja. Så ser det ut som att vi ska
Gud, kan man inte få upp en stor karta? Det ja, precis. Det är det jag försöker att hitta. Set activity. Ja, det är den vi har. Oj, jag har 4 characterpoäng. Oj. Det var här. Där jag är nu. Mm. Jag tror fan jag ska ta crush jag också. Nej. Jag behöver en till. För att jag känner att du och jag kommer inte cloaka i det här överhuvudtaget. Nej. Var är du någonstans nu då? Där borta är det. Jag kommer. Ja. Ja, du hittar en sidoväg. Random. Där var en sidoväg, okej. Det går inte fort med den där i handen. Nej, det gör det inte. Vi kan inte beskylla Ivar för att vara lätt på foten. Clear outpost. 1 av 16 nazis. Ja, ja. Ja. Definitivt. Ge mig nazis. And I will clear them. Nu kommer de. Jag kan höra dem definitivt. Är de här uppe? Hej. Oj, de har tänt ljus. Är det brandfara för fan? Clear out the nazis. Ja, men var är ni då? Var är ni då? Ja, jag tror jag går efter dig istället. Ja. Jag hittade ett lås till en dörr. Var är du någonstans? Där. Okej, här är de. Nej, men de är ju inte där vi är på kartan. Kartan är ju här borta. Alltså det målet, om man ser symbolen på kartan. Det är helt sant. Här men står det någonting. Men det är nazis här i alla fall. Här står det någonting. Vad är det som skäller? Är det en hund? Var är hunden? Är de i det här huset? Clear outpost. Ja, vi går upp och kollar. Jag går upp på en våning till då. Följer efter Benny Hill Erner här. Nej, jag var låst. Aha, då var det inte här heller. Vad fan? Det är inte helt klart och tydligt här. Nej. Eller så är vi dumma i huvudet, men det är... Ja. Whichever comes first. Här går det att gå ut i alla fall. Jag går ner igen. Ja. Oj, här var det massa vad. Oh, hello. Hello. Hund! Vovve? Oj, oj. Den är hundfärs nu. Jag hör folk. Det här är rätt väg. Ja, jag med. Jag hittar inte dig. Ja, där kan jag mäta det. Där. Kan man hoppa över här? Okay. Och där är han. Här är de. Det står ju en i dörren, eller? Jag gör det. Nej, den här är inget bra. Här. Hej! Där är det ju. Jag ska bara ladda om, vänta. Så. Tackar. Granat! 7 av 16. Hello! Och jävlar, han var inte att leka med. Hej, hej. Åh jävlar, jag exploderade av någonting. Ta driven! Raus bitte! Kommandanten! Ich liebe dich! 15, en kvar. Nej, det var alla. Search. The resistance outpost in political detention area 4 has been overrun by Nazis. Some of our guys are dead. The others... Gone. Vilka pengar. Listen, we're likely relocated to the Gestapo's interrogation center in Little Berlin. You should get over there and investigate. Okay. Little Berlin. Känns som att någon tyckte att så här, köttet var lite för svårt och när man har huggit en skall, ligger fucking skall och en käke i matlådan. Eller det är ingen matlåda, det är en sylåda eller någonting. Ditt as. Nice. Nazis are holy, horrible people. Yes. True that. Okej, okay. Så ner igen. Där. Ja. Här har vi ett fönster. Wee! Ha
Hoppade du ut? Ja, och det fanns en dörr ute på utsidan så. Fan. Jaha, nu är de galna igen. Okej. Aj. Jaha. Där uppe. Åh jävlar, jag hör dig. Thank you very much. Search the interrogation center. Det är dit vi ska. Mm. Och var ligger det då? Ja, det är frågan. Är vi där nu? Oj, här kommer de. Okej, vi kanske är. Nazi! Nazi! Ja, den här jäveln är ju lätt jobbig, den där. Mhm. Åh, jävlar vad han fick mig. Shit. Oj. Oj, akta luften. Åh. Oh. Jag tror att vi närmar oss. Vad var det där som lät? Det är drönare. Låter som något stort. Okej, det kanske är något stort också. Fan, är det som... Vad är han då, den store? Ja, det är en bra fråga. Jag hör ju! Där! Jaha! Där! Det var inte som... Var det dröna? Det var det. Du ser den där. Han kommer upp ur den där. Jaha! Kan man döda den här på något sätt då? Nej. Okej, okay, men vi går dit vi ska då. Som jag gissar det. Jag vet inte vart vi ska. Search the interrogation center. Vad fan ligger interrogation? Jaha, nej, vi ska inte hit. Nej. För att då är det här är Brother 2. Och det har vi inte tillräckligt med cojones för ännu, tycker jag. Nej. Där borta står det. Där borta står det ju att vi ska till tunnelbanan, så då går vi väl dit då. The Nazis have scheduled a meeting at a place near your location. Go to the meeting room and put a microphone on the phone inside so we can gather some valuable intel. Good luck. Oj, vart tog du vägen? Jag tänkte, nu ska vi se, Little Brother 1. Nej, dit ska vi inte. Aha, men nu är det dags för i så fall för uppdrag och annat. Så okej, vi klarade det här. Så nu finns det uppdrag att välja på. Men det blev en perfekt tillfälle att pausa. Ja. Ja. Det är så roligt. Ja. Shoota. Shoota, nazista. Hejdå. Nej. Nej. Osynlig. I know I have said Mesquite felt like a hellhole sometimes. But we were so lucky growing up, man. Yes, yes you were. Lin, det här är roligt. Ja, det här är roligt. Let's do more another time. Yes. Tack för att vi fick slösa med din tid. Vill du se mer från oss så finns det en länk till vår gemensamma YouTube-kanal här nedanför. Det finns också en spellista som heter Hedlund och Erner på den här kanalen. Och vill du stötta mig genom Dravel så finns det också info om medlemskap i beskrivningen. Tack för denna gång, Lin. Ja, tack själv. Och du som tittat, bye!